Hem till Star Fox Zero. I första avsnittet så gjorde jag Sektor Omega. Och i detta avsnitt så hade jag tänkt göra den sista banan, Venom. Och ja, jag kan säga att jag försökte spela in den här blind. Den här banan. Jag spelade in typ så här 50 minuter nästan. Men ja. Jag kom till sista bossen, det var så enkelt att komma dit. Men sen så blev det svårt alltså. Jag visste inte vad jag skulle göra och så. Så jag gjorde så här. Jag har kört igenom bossen två gånger tror jag, på en annan sparfil. Så nu kan jag bossen liksom, så nu kör vi helt enkelt på Venom. Ja, solo play, the final battle. Fox, do you copy? General, mind explaining what's going on? I suppose I'd better. We originally developed this teleportation device with Andross to bring peace to the galaxy. But he grew mad with power and claimed the technology for his own twisted purposes. When we discovered the truth, we decided to teleport Andross to another dimension, and it worked. We could never have done it without your father, Fox. But now Andross is back, and he's brought some new toys with him. He's even gained control of our teleporters. If this continues, the entire Lylat system will be in his clutches. We must do whatever it takes to stop Andross and destroy this technology. We need you, Fox. Will you help us? Count on it. Andross won't get away with this. Great, Fox. Oi. Get to Andross. Okej. Så ja, jag är lite hostig och så, men det får ni tåla. Och ja, alltså, när jag spelade här första gången då hade jag absolut ingen aning om hur skulle jag get to Andross liksom. Okej, ja, wow. Men nu vet jag lite mer. Så vi ska typ ja, vi kan inte sönder de här så länge i alla fall. Det är bra att få bort dem liksom. Lite enklare då. Kan bli en sån här. Vi ska typ... Vänta. That's as far as you go, Star Fox. I do hope you like our new toys. Ah, you're even dumber than your old man. Andross has time to waste on vermin like you. Starwolf, why am I not surprised? You think you can just waltz in here? Alltså, så här var det inte förra gången. Ja, i alla fall, man skulle typ gå på en sån här panel, liksom en sån här grön med ja. Men det vet han. Walker. Men man behövde väl inte det nu då, inte? Konstigt. Ja. Så är det. I alla fall. Och ja, vi ska bara döda dem här nu då. Helt enkelt. Kom igen. Jag vill helst inte dö på den här. För ja, det är inte så bra. Jag vet inte om vi är slagen av dig eller vad? Nej då, jag har mycket mer. Nej. Dörde jag någon? Ja, jag gjorde. Nice. Jamen. Varför ska det vara så svårt då? Där var panelen innan. Och vi tar... Vi tar den. Jag höll som inte dö. Så. Vi kan inte dodge. Så. Jag märkte det förra avsnittet. Kom igen. Lite... Oj. Kom igen. Ja, vi får göra det här nedan bakom.
Wolf! Han finns i Smash Bros. Brawl. Okej. Okay. Alltså, är han? Where are you at, bro? Oh shit! Nej men, jag blir roastad. Kom igen. Så. Kom igen. Där var någon. L. Det kommer skit. Okej, vad är det? Där är någon. L. Skit. Alltså grejen är, de är så himla många så det är lite svårt i början typ. Bomb. Men då. Yeah. Ja men jag är bäst så. Ja. Nu bara Wolf kvar för. Nej, två. Nej. Oj då. Kom igen. Där är de. Här har vi Wolf. Om vi får den killen så är det typ lugnt. Oj då. Skit. Där är de. Är du där? Kom igen. Yes. Nu är bara Wolf kvar. Vad är du? Där är du. Skit, jag missade honom. Den tar vi. Det är lite svårt att hålla ner på två skärmar samtidigt. Men det är det man får göra. Där då. Okej, det är lugnt, det funkar. Oh shit. Så, och guldring. Yeah. Så jag har en sån här också. Vad är du? Wolf. Där är Wolf. Där är du. Men. Pathetic, du blir ägd. Jag får köra så här då. Aj, vad är du? Aj. Oh shit. Kom igen. I'm gonna get you. Inte impossible, det är väldigt possible. Du suger. Jag har... skit. I'm coming for you, Andross. Oh yeah. Corridor of Illusion. Phase 2. Så det här är alltså, alltså coolt så. Jag tror man ska ta höger.
Och nu ska vi... Trust your instincts. Trust your instincts? Vem var det som sa det? Vi får se snart. Då var någon till höger, då var någon vänster. Let's go! Nej, okej då. Aj. What? Det är min farsa ju. Wow, jag visste inte. Okej. Så han visar mig vägen då. Jag kan säga att när jag spelade in första gången, då visar han vägen. Men när jag körde själv, liksom, för att lära mig om man skulle besegra bossen, då kom han inte fram förrän till slutet. Så jag vet inte, det är lite random typ. Eller om man går fel flera gånger kanske. Jag vet inte. Man kommer nog inte fram hela tiden. Det är säkert. Det är lugnt. Jag ger aldrig upp. Även om jag skjuter honom. Kan man inte skjuta honom. Shit. Oj, jag fick den. Kan man inte skjuta honom. Okej. Okay. Oh! Ooh, yeah! Så. Det är bra för många liv på den här. Nej. Någon sån? Over here, Fox. Är den där? Oh, jag missade den skötan. Ja. Om du inte vet så... Ja, om du inte vet så... Om man får 3 guldringar så får man ett till extra liv så... Typ en one-up. Så man kan komma tillbaka på samma fas som... Oh! Ut. Okej. Okay. All right. Så, ja, nu kommer han göra sådär. Oj. Så man får liksom bara, ja, man kommer liksom automatiskt bara flyga väldigt snabbt. Så man får liksom dodgea. Men om man kollar på gamepaden, mycket inte det, men vissa plattformar typ, ja, just den här plattformen, den är typ blå på gamepaden. Så det visar att här finns en ingång liksom. Så här kan vi gå in. Och här är Andros. Så. Det här är så svårt, men alltså jag kan det nu typ. Ja. Jag kommer nog vara så tyst när jag kör den här bossen. Men det är bara att den är väldigt svår. Så. Man ska liksom springa bort händerna typ. Så, en hand, nu får han typ flyga ut. För nu kommer han typ göra den här attacken igen. När han får en massa strålar typ. Oj, skit! Den attacken kommer han göra. Som han gjorde nyss typ. Ner. Oh. Okej. Okay. Ah, fett. Där har vi en. Man kan liksom kolla på gamepaden och se vad man ska, eller vad man ska. Japp, yep. Taking orders from a dog, alltså. Det är nice. Det här är lite jobbigt. Åh, jag är klar! Okej, okay, jag brukar typ inte klara den. Okej, okay. Nice.
Skit. Ah, nu fick jag mig, men det är lugnt man. Nu får inte så mycket hopp i. Oj då. Det var inte så bra. Vad är det nu gör den här grejen igen? Okej. Han brukar inte kasta ut mig så, men... Kolla, gör man vill. Okej, nu får vi kolla på gamepaden. Där har vi en. Så. Okej, jag är redo. Kom in. Oh yes, jag fick den. Okej, nu åker vi ut snabbt. Aj, ut bara. Okej, jag fick den, nice. Nu går det väldigt bra alltså. Så bra har jag aldrig gått. Okej. Där har vi en öppning. Synd att inte se det, men ja, så är det bara. Really want to spend your life running errands for worthless dogs. Det var här jag fastnade när jag körde först. Man ska visst skjuta i hans mun typ. Verkligen så. Och det visste inte jag då, men nu vet jag det. Och shit. Han typ slänger sig fram ibland. Han märkte sig liksom. Kom igen. Yes. Och nu. Nu får man åka bakom honom typ. Och svänga. Och. Yes. Okej. Det där är så bra. Oj då. Ut. Okej. Det här går väldigt bra, Harris. Jag är full HP. Det är väldigt bra. Här var jag nästan död när jag typ... Eller jag kom alltså här långt när jag spelade in. Och då satt jag ändå liksom i 50 minuter. Nu höll på i 18. Det är så bra. Nu går vi upp hit då. Flyger vi in. Okej. Ska man skjuta munnen igen? Oj då, nu kommer jag så här. Nu är det, kan man bara stå still. Okej, nu får vi vara redo igen. Kom igen. Okej, det var väldigt så bra. Kom igen. Vadå, nu kommer han. Så man bara springer runt så klarar man det. Oh shit, jaha, jag gjorde den. Jaha, okej. Det var inte beredd på. Nu. Okej. Här är det då. Okej, nu kör vi. Kom igen. Oh my god. Det där var hur enkelt som helst nu. Nej. Här är som bara dodgea. Ta med. Det är så enkelt. Man ska liksom inte skjuta honom eller någonting. Easy. James McCloud, why won't you stay dead?
Mission complete. Fox, you're all right. Ooh, way to go. That was some fine work out there. Is something wrong, Fox? No, nothing. Nothing's wrong. G86, det var bättre än jag fick på den andra. Jag vet inte hur riktigt man ska få 170. Men ja, det var bra ändå antar jag. Next. Okej, så nu är det credits, så ja, vi ses när de är klara eller någonting, så yeah. Star Fox, we are forever in your debt. There's a place for you in the Cornerian army, if you want it. Sorry, General. We like doing things our own way. The Great Fox is ready to go. Ready to go. Star Fox, move out. Thank you.
This game is dedicated to our wingman who fell in battle. Och det är Satoru Iwata, om ni undrar. This is one steep bill, but it's worth it. Okej. Invoice. Är det attending, eller? Jag vet inte. General Pepper. Aha, från, tror jag. General Pepper, Cornerian Army. Payment due for service rendered. Okej, så vi får lite cash, liksom. Andras Army units destroyed. 1281. Det är så många. Total amount due special dollar. Jag vet inte. Väldigt mycket cash. Egentligen. Star Ace Flying Squadron Star Fox. Fox McCloud. Okej. Okay. Mm-hmm. På gameplan ser man att det står Next och Miiverse. Men vi kör Next. Nice. Okej. Okay. Jag kollade upp vad den loggen eller vad det var för tecken där till höger. Det var noll liksom på japanska då. Congratulations on completing the main game. A new challenge, arcade mode, is now available on the main menu. Congratulations on completing the main game. A new mission is available in the training area. Okej. Okay.
Så nu har vi lite mer training och arcade mode. Och beat your best times and go for a new high scores as you battle your way through the main missions one after another. Så det är typ man bara kör och så kör man på va liksom. Som det första eller som det till 64 typ nästan tror jag. Och så har vi training också. Welcome to training mode. I have created several simulations in order to help you prepare for combat. Each is designed to help you master the controls of a particular vehicle. Det kommer jag inte göra, men ja, det finns här liksom. Och main game då. Och ni kanske vet det. Jag vet inte, men jag skippar den bara. Den planeten som är mellan sektor beta och omega. Jag vet inte riktigt hur man kommer få den. Men om jag lyckas få den så kommer jag visa dig i nästa avsnitt. Men ja, tills dess så antar jag att vi är klara. Men just det var inte sektor A. Det var liksom det här var sektor alfa. Det var sektor B beta tror jag. Sektor nu kommer jag inte ihåg, men ja, det står i beskrivningen på den videon i alla fall. Och sektor omega då, det visste jag. Men ja, en sån så ska vi nog göra den planeten här i mitten då. Jag tror det är Fortuna. Vi kan se scorelist också. Här står att ja, vi har missat den där liksom, för det är ju sektor Corneria, sektor ja. Och så kom, alltså det går ju så här. Den. Och sen ska det vara den här uppe. Den, alltså den till höger här, men den har inte vi fått. Och den heter Fortuna. Så den ska vi nog göra i nästa avsnitt tror jag. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så hej då!